Är du här igen? Är du här igen? Jag vill vara i fred. Jag vill också vara i fred. Gå hem då. Gå hem själv. Jag har bott här längre än du. Vad är det där? Det här. Det är en Rubiks kub. Är det ett pussel? Ja. Vill du låna den? Tills imorgon. Jag kanske inte är här imorgon. Tills jag är imorgon då. Sen får du inte låna den. Gör man? Man ska få sidorna infärgade. Så här. Konstigt. Fryser du inte? Nej. Varför det? Jag har väl glömt hur man gör. Ses imorgon då.